Vilket bevis om Jesus Kristus framträdande kan vara hitta i vår tid? Från bevismiljön. Det finns en välkänd Torinohöljet. Forskare genomförde en vävnadsstudie och avslutade att bilden är en brännskada. En imprinterad bild Jesus Kristus och spår av blod på tyget lämnades innan förbränningen av höljets fibrer, vilket bevisar dess äkthet. Tyget i vilket Kristi uppståndelse ägde rum. Låt oss kontrollera de bilder som passar bäst korrekt till bilden på Torinohöljet. Använda program lyckades visa bilden utanför, där blodspår från en törnekrona syns tydligt. För att se bilden, låt oss göra den ren, med filter. Själva utseendet påminner oss om bilder från ikoner. Visade sig Kristus efter sin död? Ja, 1931. Den heliga nunnan Faustina Kowalska såg Jesus Kristus som sa till syster Faustina att måla bilden enligt vad hon såg. Syster går till konstnären Eugenius Kasimirovsy som kommer att skriva Guds bild barmhärtighet. Ikonen slutfördes 1934. Ser sin syster Faustina gråta, att Herren inte är lika vacker som att hon vet att hon kommer att skriva i sin dagbok. En dag, när jag var med konstnären som målar den här bilden, och jag såg att bilden inte är så vacker som Jesus, jag var väldigt ledsen över det här. Dock gömde hon det djupt i sitt hjärta. När vi lämnade den här artisten, mor Abedina stannade kvar i staden till göra olika saker, och jag återvände ensam hem. Jag gick direkt till kapellet och grät våldsamt. Jag sa till Herren, vem kommer att skriva dig så vacker som du är? Då hörde jag de här orden. Inte i skärmens färger eller borsten är storheten i denna bild, men i min nåd. Bilden av Guds nåd är postum frälsarens utseende, fångad av konstnären, som för oss närmare sanningen av hans slag. Jämför och jämför vår bild som visar Turins vepa. Noggrant vi överväger varje detalj och i detta exempel ser vi betydande likhet livstid, utseende och postum, ansiktsegenskaper, näsa, ögon, panna, hår, ansiktsform, allt är detsamma som på Turinhöljet. Jämför ansiktet från höljet med den mest kända bilden och vi ser en liknande likhet liksom med bilden av gudomlig barmhärtighet. Låt oss ta en titt på båda bilderna. Låt oss nu titta på den sällsynta bilden 1904. Och vi ser slående likhet. Det råder ingen tvekan, den här bilden är nästan 100% identisk originalet på Torinohöljet. Det första och andra utseendet liknar 70-80% med originalet. Det betyder att alla tre bilderna är sanna. Överraskande överensstämmer även den postuma bilden original, bara bevisar i större utsträckning äktheten hos höljet i Turin. Vi tittar noga på varje bild och jämför dem. De sista postumiska bilderna av Jesus Kristus och Jungfru Maria. Länkar till bilder i beskrivningen.